Hallå? Hallå? Ja? Ja, hejsan, min namn är Jamal. Jag ringer på annons på Flaken, på Blocken. Okej. På det här mikrovågugn. Ja, den är såld tyvärr. Har du kvar den då? Har du kvar den? Nej, den är såld. För jag är stor somalier, du vet du. Jag behöver någonting jag kan värma med maten, du vet. När jag kommer hem från jobben. Jag sa att jag har sålt den. Den finns inte kvar. Men ja, Förstår du? jag förstår den, men kanske du har någonting annat jag kanske kan köpa av dig. Om du kanske vill sälja den. Vad vill du? Vad Ja. vill du ha? Du hade flera grejer här, jag ser. Flera olika saker. Vad är du intresserad av? Jag är somalier, du vet du, så jag vill ha någonting kanske man kan mixa frukterna i om du har det. Det finns en... Göra saft, du vet. Om jag vill till exempel, om jag vill äta banan, du vet, och kanske ta en äppel eller du vet, melon och såna här grejer, du vet. Och jag vill äta den på samma gång, du vet du. För vi somalier, vi brukar bräcka i oss maten på en och samma gång. Och jag tänker om man kan mixa... Var snäll och skriv ett mejl till mig så jag har ditt mejl. Så jag kan svara på mejl. Ja. Går det bra för dig? Absolut, det går bra. Men jag tänker Skriv ett mejl nu ikväll så jag kommer att svara till dig vad jag har och inte har. Ja. Och skriv vad är du intresserad av. Jag förstår detta med att mixa frukt och det har jag. Du har det? Men skriv ett mejl så jag har ditt mejl. Jag ger till dig kanske du vill ha 700 kronor för den. 700 kronor. Och du får den. Och jag får den. Jag ger till dig. Jag kollar här på den här mixare på blocken. Och jag ser på den. Det finns... ja, det är mixer där. 700 kronor jag ger för den. Om du vill ha det. Är det... Nu är jag inte säker på vad du menar. Men kan du vänta lite här? Min mamma, du vet, hon har lagat risen, du vet, och det ligger ris på golvet här, du vet. Jag måste... Vänta lite, jag ska bara uppfostra henne. Vänta lite. Ja, i alla fall. Men du bor i Jönköping. Jag tänker det kanske är lite långt, men om man tar bussen man kanske kan komma och kolla på den. Det vet du. Ja, skriv ett mejl som sagt och skriv vad du är intresserad av och jag ska svara ikväll. Hur många frimärken ska jag ha på mejlen om jag ska skicka den till Jönköping? Hur många frimärken? Har du aldrig använt en data? Data? Nej, men jag har använt mejl. Jag vet hur man skickar brev. Mejlbrev. Skriv ett mejl då. Ja. Okej, hej då. Jag kan skicka den